Detta är fortsättningen på filmen Diffusion Osmos 1. Så har du inte sett den så bör du se den först. I den filmen så tog vi upp det här att om detta är en cell och där är ett antal de vita prickarna i vatten och de röda prickarna är lösta ämnen, joner eller glukosmolekyler eller alltså lösta ämnen som inte kan passera cellmembranet. Om en sån cell där vi har högre halt av lösta ämnen inuti cellen än vad vi har utanför så kommer vatten till att dras in i cellen och cellen kommer till att svälla. Om det är som den cellen här där det är lika mycket lösta ämnen på bägge sidor så kommer cellen till att hålla sin volym. Och om det ser ut så här som jag sa i förra filmen att ni skulle hälla salt på skivad gurka då får du en högre salthalt utanför cellen än inuti cellen. Och då kommer vatten till att gå från cellens inre, där det är mindre halt av lösta ämnen, till att gå ut i det här vattnet. Så då borde du sett att det kommer ut vatten ut ur gurkskivorna. Nu sysslar vi inte med växtceller utan vi pysslar med celler i människokroppen. I denna filmen här så kommer jag att ta upp begreppen isoton och hyperton och hypoton. Jag kommer också ta upp en enhet på osmolaritet. För innan har jag bara sagt att det är fler lösta ämnen där eller där. Men om vi har en enhet på det så kan man sätta en siffra på det. Och vi kan ta upp begreppet osmotiskt tryck. Som då får en annan enhet. Det har vanliga tryckenheter. Och så går vi igenom vad kolloid osmotiskt tryck är. Inom sjukvård så använder man oftast isotona lösningar. Om du ska tvätta ett sår så tvättar man inte det med sterilt vatten. Utan man tvättar det med en natriumkloridlösning, koksaltlösning som innehåller 9 mg per milliliter. Och då säger man att den är isoton. Den har samma halt lösta partiklar som vi har i kroppsvätskorna. Tar du en sån här ögonsköljningsflaska och läser på den så är den, innehåller den steril vätska fri från bakterier och den är också isoton. Där är väl antagligen, skulle jag gissa, mest natriumklorid. Det kan vara lite andra ämnen också i den. Men den är isoton. Sätter man dropp på en patient som infusionslösning så är de oftast isotona, behöver inte vara det. Men här har du en glukoslösning som är 5%. Den är också isoton. Kan man undra varför är det 5% där och där är det 0,9%. Och här är någon annan infusionslösning. Då hade vi de här tre varianterna. Här hade vi ju en cell med bara som låg i bara vatten. Men det sker ju aldrig i människokroppen. Men här har vi en cell och så är det lite lägre halt av lösta ämnen runt omkring. Här har vi en som har samma halt av lösta ämnen, samma salthalt. Men det kan ju vara andra lösta ämnen, behöver inte vara salter. Inne i cellen och utanför. Och här har vi en som har högre halt av lösta ämnen utanför. Den cellen kommer till att krympa, den kommer till att svälla och den kommer till att inte göra någonting. Då kallar man det för isoton lika. Alltså den har samma... Lösningen här utanför är då en isotonlösning. En isotonlösning har samma halt av lösta partiklar som kroppsvätskorna. Den där, om vi har lagt ner den cellen i en sån här lösning så säger vi att den lösningen är hyperton. Och den lösningen där, den är hypoton. Man kan också använda begreppen, fast de har jag inte hört så mycket, att den är isoosmotisk. Den är hyperosmotisk. Och den är hypoosmotisk. Det finns en enhet för det här. Och då säger man osmolaritet. Det är alltså hur många milli, inte hur många mol per liter, utan hur osmol per liter använder man istället. Och varför använder man det? Eller vad är det? Jo, om vi säger så här, det är ett mått på hur många lösta partiklar där är per liter vätska. Och i kroppsvätskorna så är det 300 milliosmol per liter. Det är osmolariteten i kroppsvätskorna. Så om man tittar till exempel på en sån här bild som handlar om hur egentligen olika läkemedel påverkar ett ställe i njurarna. Och vet du inte vad ett nefron är så bryr jag inte om det. Jag skulle bara visa att detta är de små enheterna i njurarna som producerar urin. Jag skulle bara visa just att här säger man att här i början här på den här tubuli så är
osmolariteten är 300 milliosmol. Här är den 1200. Här är den 1200. Och här är den 100. Jag bara visar att det är ett mått på hur många lösta, hur mycket lösta ämnen där är. Så den här urinen som den här producerar nu, så är den alltså 1200. Den är 4 gånger mer lösta ämnen. Alltså 4 gånger saltare än vad kroppsvätskorna är. Så egentligen så räcker det med att man förstår att det där är ett mått på antal lösta partiklar. Och sen behöver man inte bry sig mer om det. Är det så att man har läst kemi och känner till begreppet mol och kanske till och med har räknat på det. Ja, men jag har räknat. Varför pratar man om osmol istället för mol? Millimol känner jag igen. Det är, men inte det här milliosmol. Varför använder man den beteckningen? Så tar jag denna här sliden här. Den är bara till för dig som är van vid begreppet mol och har kanske räknat på lösningars koncentration med hur många mol per liter det är. För dig som inte känner till begreppet mol så kan du bara liksom hoppa över det här. Men om du sitter och är förvirrad så tar jag det här då. Alltså mol, ni som kommer ihåg mol. Mol är en slags mått på antal. Jag vet att en del kemister skulle inte gilla det, men jag står för att det är så när man ska göra det lite enklare. Alltså en mol, det är 60 230 triljoner stycken av någonting, av joner eller molekyler. Man brukar skriva det så här, 6,023 gånger 10 upp till 23 stycken. Det är alltså inte en miljon och inte en biljon och inte en miljon och inte en miljard och inte en biljon och inte en triljon, utan det är precis så här många stycken. Och för dig som inte kan mol, varför har man, använder man just den här siffran, så är det någon annan förelse jag kan gå igenom det någon annan gång. Utan jag skulle bara säga, varför använder man inte millimol? Varför använder man det här milliosmol? Om jag tar 5 gram glukos så innehåller den 300 millimol glukosmolekyler. Slänger jag ner det i vatten så blir det 300 milliosmol per liter. Det är inte så... Nej, om jag slänger ner det i vatten så blir det 300 millimol per liter. Och då säger man att det är 300 milliosmol per liter. Men varför använder man det här osmol? Jo, nu kommer det. Om jag tar 9 gram natriumklorid så innehåller det 150 millimol natriumklorid. Ni som kan räkna kemi, du kan räkna ut hur mycket du ska väga upp och så. Det är 150 millimol. Men när jag stoppar ner de här i vatten så innehåller det ju natriumjoner och kloridjoner. Och då delar de på sig. Så en sån enhet blir ju plötsligt dubbelt så många nu. Så att när jag stoppar ner 150 millimol natriumklorid i en liter vatten så blir det 300 millimol lösta partiklar. Och här blir liksom en skillnad just när man använder salter. Då kan man inte bara använda det här som när du har räknat mol annars. För då måste man ta hänsyn till att du delar dem upp sig så det blir 2 partiklar. Hade jag haft kalciumklorid så hade det blivit, som har beteckningen kalcium Cl2, så hade det blivit 3 gånger så många partiklar. Så att det här blir det lite annorlunda. Och sen kan vi lämna det. Det var bara ifall du var lite förvirrad av detta. Och blev du inte klokare så bara lämna det. Ha det här bara. Att det här är ett mått på hur många lösta partiklar det är. Och så kan man titta, ja, men där är det mycket mer och där är det mycket mindre. Och 300 milliosmol, det är så som det ser ut i kroppsvätskorna. Så finns det ett begrepp som heter osmotiskt tryck. Och det gör vi så här. Vi tar ett urör. Och sen så sätter jag en hinna här nere som fungerar precis som ett cellmembran. Det vill säga att den släpper igenom vatten, men den släpper inte igenom de lösta partiklarna. Så på den sidan där har jag bara vatten. På den sidan där har jag vatten och lösta partiklar. Vad kommer till hända då? Hur kommer vattnet till att röra sig? Jo, vatten kommer till att röra sig från den sidan till den sidan. Och det kommer till att se ut så här. Det är vanlig osmos. Nu gör vi så här att nu sätter jag en pistong. Jag trycker här. Att jag kan se om jag har. Det hade jag inte.
Jag lägger tryck här uppe. Och så trycker jag så att jag får ett högt, då kallar man det ett hydrostatiskt tryck här inne. Då kan jag göra så att jag får en kraft som vill pressa ut vatten genom det här membranet. Det kan man göra. Man kan pressa ut vatten, men de lösta partiklarna här går ju inte genom membranet. Om jag sätter det trycket så det trycker lika mycket på det hållet där. Det vill säga ett hydrostatiskt tryck som trycker på det hållet. Som blir lika, den kraften, det trycket här blir lika stort som det osmotiska trycket som vill dra in vatten där. Då skulle jag kunna mäta faktiskt det och då får jag en enhet på det. Det vill säga hur stort tryck måste jag trycka här för att trycka en kraft på det hållet som är lika stor som det osmotiska kraften som vill trycka in eller göra att vattnet går in på det hållet. Och då använder man, och då har man begreppet osmotiskt tryck. Jag ska komma exempel på vad man träffar på det när man läser om människokroppen. Och enheten på tryck här, det är samma tryckenheter vi använder när vi pratar om tryck i vätskor, till exempel blodtryck eller tryck i gaser, det vill säga kilopascal som är SI-enheten, eller den som man envisas med att ha kvar inom sjukvård, millimeter kvicksilver som är en gammal tryckenhet. Jag ska bara visa vad sånt här förekommer, men först måste jag ta upp begreppet kolloid osmotiskt tryck. Vad är då det? Jo, det är den del av det osmotiska trycket som utgörs av kolloider. Och kolloider är nästan alltid proteiner, så vi kan säga att det är lika med proteiner. Var träffar vi på det? Här har vi en kapillär. Det är de minsta blodkärlen i kroppen. Det är där syre och koldioxid och sånt här vandrar från cellerna som du har här. Och näringsämnen och sånt här vandrar ut ur. Och näringsämnen vandrar ut ur kapillären och slaggprodukter vandrar in i kapillären. Så då har du en kapillär här. Utanför kapillären har vi celler. Mellan cellerna så har vi vätska. Så vi har vätska på tre olika ställen i kroppen kan man säga. Vi har vätska inuti cellerna. Intracellulär vätska. Vi har vätska utanför cellerna. Och vätskan som finns utanför cellerna, den finns både mellan cellerna här och den finns i blodkärl. Lymfkärl också. Nu är det så att när blodet kommer i en kapillär här så pressas vätska ut. Och då är det så att de här lösta ämnena, joner och glukos, de kan gå ut ur kapillären här. Så det finns lika mycket sådana lösta ämnen här som det finns inuti kapillären. Men där är en skillnad och det är stora molekyler, proteinmolekyler. De finns bara i kapillären. Och de påverkar också det osmotiska trycket. Alltså kolloidosmotiskt tryck, eller man kan kalla det proteinosmotiskt tryck. Det är den delen av osmolariteten som proteinerna står för. Och eftersom det är väldigt lite proteiner här och det är mycket proteiner i blodet, i blodplasma, så kommer den till att påverka det är den delen som påverkar att det blir ett osmotiskt tryck här, en kraft som vill dra in vätska i kapillären, i blodkärlet. Jag ska bara ge ett exempel på det, eller två exempel på när man träffar på det. Även om du inte har läst om blodcirkulationen nu så kommer du till det då. Alltså att ni vet att blodet går ut från hjärtat, så går blodet ut i något som heter artärer och sen blir de mindre och mindre och det heter de arterioler och till slut så grenar det upp sig i de små, små kapillärerna. Och här har vi celler. Och då är det så att i början på en kapillär här så pressas vätska ut och det gör det på grund av blodtrycket. Vi har ett hydrostatiskt tryck. Alltså om du sätter en spruta och pressar, så har du tryck här som pressar ut vätska. När man kommer i slutet på kapillären här så dras vätska tillbaks. Och varför gör det det? Jo, det är nu man använder de här begreppen. Kolloidosmotiskt tryck. Ska se, så här går det till. Här har jag pil som illustrerar trycket som vill pressa ut vätska ur blodkärlet. Det heter hydrostatiskt tryck. Och i början på
kapillären här så är det hydrostatiska trycket så här stort. Och sen minskar det när man kommer i kapillären. Det blir mindre och mindre och mindre och mindre och mindre. Så. Så att det hydrostatiska trycket minskar. Men sen hade vi ju då det vi måste ta hänsyn till. Det kolloidosmotiska trycket. Vi hade proteiner här som inte finns här. Och då har vi alltså ett tryck som går på andra hållet. Och då har vi de här två pilarna. Då kan man illustrera här så ser du att här i början på kapillären, ja, trycket ut är ju större än det osmotiska trycket som vill dra in vätska. Det är ju större här, alltså pressas vätska ut. Här är det fortfarande den gröna pilen större än den. Och här är den fortfarande större än den. Men man kommer någonstans här på kapillären så är de lika stora. Och här har vi det fortfarande, här så är nu det kolloidosmotiska trycket större. Alltså det dras in vätska för det är mer proteiner där än vad det är där ute. Där ute är knappt några proteiner alls. Här har vi proteiner. Och då blir effekten sån att i början på kapillären så pressas vätska ut och i slutet på kapillären så dras vätska tillbaka. Och då måste man använda det här begreppet kolloidosmotiskt tryck. Det beror på att det finns proteiner i blodet som gör den här skillnaden. Och man pratar alltså inte om lösta salter, natriumjoner, kloridjoner eller glukos och sånt. För det är lika mycket på bägge sidor här. Annars brukar man, när man ska lära sig det här så är det så att man lär sig att proteinerna i blodplasman håller kvar vätskan i blodkärlen. Det vill säga att det är den som hjälper till att hålla kvar vätska i blodkärlen. Så det var bara ett exempel på, här träffar du på det här med kolloidosmotiskt tryck. Ett annat ställe du träffar på det är när man är inne i njuren. Och vet du inte vad detta är så är det bara ett exempel på jag visar hur man, där man måste liksom använda det här kolloidosmotiskt tryck. Och då är vi inne i de minsta bitarna i njuren. Det finns något som heter nefron och där sker detta. Att här kommer blod och i blodet finns det ett visst blodtryck. De här porerna här i de här blodkärlen, de kan, där är ett tryck här inne som vill pressa ut vätska. Och då har du ett hydrostatiskt tryck som vill pressa ut vätska ner. Och det är det som sen ska bli urin. Men då har du också några pilar som är riktade på det hållet. Här, där vi har bildat den första urinen som heter primärurin. Här finns också ett visst tryck, men det är det lilla där. Men så finns det också ett tryck som vi måste ta hänsyn till här som är det kolloidosmotiska trycket. Här finns inget protein i vätskan här. För proteinerna passerar och åker inte ut ur blodet, de är så stora. Men där finns proteiner där och då har du en skillnad. Alltså, och här sätter vi siffror på det. Det hydrostatiska trycket här kan vara 55 mm kvicksilver. Det är den enheten man oftast använder. Det kolloidosmotiska trycket, det är riktat på andra hållet, så sätter man ett minustecken där. På 25 mm kvicksilver. Och sen kan du ha ett hydrostatiskt tryck. Det finns ett visst tryck av vätska här också. Som vill dra in vätska här. Och då tittar man på dem. Du har tryck som går på det hållet som är så stort. Och sen har du två tryck på det hållet. Så trycker man på bägge håll. Och då blir det till slut ett filtrationstryck på 10 mm kvicksilver. Ska man sitta och fundera. Här är också ett sånt exempel på när man använder det där kolloidosmotiskt tryck. När man använder det begreppet så kan man då sitta och fundera på vad händer nu här om vi har för lite proteiner i blodet här då. Då blir det en mindre. Ja, vad händer då med filtrationstrycket och så vidare. Så det var bara ett exempel på när man använder begreppet kolloidosmotiskt tryck. Alltså, den här videon handlade om att osmolariteten i kroppsvätskorna är 300 milliosmol. En isoton lösning, det är den som har 300 milliosmol. En hyperton lösning har större koncentration, alltså mer än 300. En hypoton lösning har mindre än 300. Osmotiskt tryck, ja, det är det trycket som uppstår. Man kan tänka sig att om jag har en cell med en viss halt av lösta ämnen och lägger ner den i vatten, så kommer vatten till gå in här och då ökar trycket i den. Och till slut så blir trycket här inne så stort så att det pressas ut lika mycket vatten som det går in. Och mäter man trycket i den så får du en
så får du ett mått på det. Och det kan man uttrycka då precis som alla andra tryckenheter. Och sen hade vi det som heter kolloidosmotiskt tryck. Det är den delen av det osmotiska trycket som beror på proteiner. That's it. Hänger du inte med så får du se det en gång till.